Man. Last game. Let's go. Ja, vi totalt av på jag nu. Shit, det ska ske där. Let's go. Okej, ska vi Go. Nu klonar nu kamp. Druids mot the clones. Oh my god, Druids. Är det det? Trusta fuck kvärna. Fuck det. Trots att de... Det är inte Star Wars. Det förstör mig men hur det är Star Wars. Jag hittar två hjärnan till inte nu. Då står jag krutcha. Tvejärn, axel tvejärn eller tvejärn, axel tvejärn. Alltså... Horse. Till liksom två hjärnan som man fylker tuja linjerna. Men det som annars är det fucking fimmar eller så här. Timmar kommer. Grunden till att vi ända är skruts nu. Så är att jag tror sedan nu till tack på. Yes, sir. Ja. Nej, det är på. Okej. Så var det då. Let's go. Vi tar tapp. Nej. Långt ju. With that attitude. Ja, jag ställer mig här på jag fattar långt. Fan. Ta på Símun. Yes, sir. Ställa sig för shit. Jag ber jag ställa mig här. Vet jag inte mega mig. Kan det där så hit trapporna för några forceful trappor eller vad? Ja, nästan för det. Det är bara brandtrappor. E8. Jag tror det är ett av er. Förbi chans det är Det var ju inte designa det shit. True. Yes, sir. Jag vill bara göra skilt där var. Yes, sir. Ja, men det får inte säga till att skilta. Yes, sir. Hur ser det skriva så lite eller ja? Det är så mycket bara för Miniskrift. klar man läser. Tog så illa på här. Ah! Levi, what the hell? Jag har inte plats till något. Oh god. Det är så dejligt. Är det Också med dig faktiskt. Oh yeah. Vad så? ja, det är inte annat så smaje så det får en 6 rum till att räna efter. Prata om det då. Man klarar på ankra mata, då finner det du. So Esbern no news to win more armament. Fuck! No more up. Okay. Ja. Ökelde armen där. Jag var inte namn då, kanske. Ja, jag ska tro att det är dit. Jag tror att Varsågod. Fuck you force field. Ja, att det är taktiskt av det. alla kan kategorisera. Yes, sir. Jo, Men han är en snabb äter så. jag får aldrig på plats efter så ska jag spela just allt och så just F4 eller. Ja, ja. Spæla. Oh, I failed my master. Så sprutar jag mig. Flash. Let's go. Okej, nu må vi ser inte här om mina superövningar så vi är sväcker. Ja, men det är super. Head nagen Jag haft. Superövning är på säkra. Ja. Sent för dig. Okay, super under. Okay, super under. Fuck yes, Esbern. Fake. Onkar superövning. Super. Where are my super egos? Okej, jag vet inte helt hur släkt jag kan gänka det ett namn för det. Jag tror inte jag kan namn det. Så jag touch kilometer långt fram. Nej, så var det bara Franksters. Inte ver liksom Andrias, bara ganker fucking the bomb. Du går kanten väck. Okej, vi gör en taktisk och broting av basen. Fasa på Vi nu. pratar simpelt att allt stöd det konstant va.
Ja. Ja. Det Vi här gör är så klart, vi starkt gör... för att kunna färda för säkerhet till att stanna och ha skylten att det. Ja. Kom så Levi! Bounce, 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 bounce. Tack bandet fram Levi! Hvis du ikke klarer det, så måste du ha bandet. Oh my fuck! Atta vær syk. Kom så. Men jag tror kanske... Ja, säker. Da, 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 da! Yeah! Oh my god. Äntligen! Ja, det var gott Levi. I'm proud. Ja. Very proud. I must revenge me, Att ha family! ett attach på designen till Esbern. Att ha en nästa. Haha. Att ha ett attach här för att designa till. Fuck! Det missade där första forcefield ner. Yes. Simon, I got force field, oh my god. Freaking Saxton hell. Alltså det var perfekt. No! Vad görs du? Brände mitt fucking hus. Det är så då, bro. Shady helt Levi. Vart är det nu koppade timber? Wait, hade aku menar ni Jag skulle simma så Esbern? folk inte långt åt. Esbern. Vi har som invaderat Borgsen Chockon. Till aku som hör What the där. Okay. Vilka fucking Jamaica. Aku man. Akku. Come on. But can you do it, And Simon? stay out. Double O Levi. Double O Levi. Yes, sir. Alltså han äger så kött Esbern. Nej man Levi. Bara rullet. Han vänt sig vi, han fick räka lika. Ah, shit! Yes, sir. Men det minns att han är cool. Ja, just det. Oj, jag lägger en forcefield att rätt. Wow. Fuck forcefield, man. Wish I let you hash force field elegant eller så. Åh nej, åh Kan nej, man inte åh nej. Åh nej! Bitch. Okej, my time to shine. Kom så. Lucky. Yeah! Yeah! Dun, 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 dun. Åh nej, jag menar F8! Ja, så är det. Bounce, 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 bounce. Dun, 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 dun. She got bruk för bandet. Oh, fuck, alltså heter du. Sägs. Okej. Bounce, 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 bounce. Hanta vägen. Åh, ja! Oh shit! Vi har chans! Vi har chans! Yes, sir. Spice Det är simpelt. Bara in i akkurat. Jag tycker saker. Yeah. Ja. Så till den större firebåt. In i Akkarborg. Än det tycker jag inte Crackerborg. Exactly. That's life. That's more like... Oh! Åh, nej! Gud, vattna! Vad fuck hände vi så mycket här? Reinforcements have arrived. Ja, men joke's on you. It Kör jokes där. on you if I prövar. Ja, point. Bra. Minns du någon rätt hon? Jag hoppas du rackar akkurat att vi ska racka. Ja! God Levi! BAM! Men det gör inte... Fricket Símun! Kan väl för skott! Han är ännu bättre dit. Nästan. Hejta ack! Åh, shit! Och så What the fuck? Det är så att värst.
Oh my god. Quiz. Just ah, fuck's sake. Wow! I hope I'm a yeah, guy. Ja, nu lever vi inte. Kanske det här chans. Esbern, bräntar. Ja, men är också man har kassan är. Han kassar är mövlar, alltså är mycket mövlar jag vinner kan du. Han kan få ett dock. Du mer löven är och Símun tillsammans. Det där är det spel. Kom on Esbern. Come on. Hoppa där shit. Okej, men. Come on. Åh nej! Tänk lägga toy! No. Kassa! Jag tar det här. Bruk då Esbern. Napalm, jag må bruka det. Damn! Jag hoppas jag får landa in till det. That known survivor is a trail of the foot. Da. Ja. Da. Jag ska spela. Fuck it. Lucky. Oh shit, nu ska jag checka allt det som vi gjorde igen. Först check. Hello. Nu ska jag slå på. Trippla. Kött jag vatten någon. Kasta. Typ kötta hål i här till att så jag får. Men det kan rena att Badgers is here. Now. Get ready. Papilla. Ja, nu kommer det vapen. Okay, how we do this? Ska först jag få boja det skiltet. Let's go. Stop playing games with me, sis! Sådana första hade vi natten. Yeah, about that. Några falska? Well, it borde skotta lika väl. Ja, men ett som jag kan göra är nej, det klarar jag faktiskt inte. Nej, you win this round, Símun. Yes. Men du brukade ha tvärför, så jag får bara göra short here. Longer upp. Right. Yes, right. Already. Yes, sir. It's very publicized vertebral där shit. Ja, men så är det super chatta, han var ju säga. Kör. Fucking kidding me. What the? Design flaw där. Det säger fla. Det var snabbt det enda flaw i den här bark. Ja, det är också som att det är kloakil like a fuck det var ute där. What? Yeah. Att alla slår hålla. Esbern. Det ser täpigt det är med frädor. Inte förtjänt att damta det. Shut up. I never. Also tension the video då. Freaking ninja. Varför är jag cykel? Så måste jag ha. Ja. Du gör så. Är det sant? Nej. Varför är jag cykel? Okay. There's no kill like overkill. Vi måste med! Vi måste! Varsågod. Vi vunnit allt. Vi har vunnit allt. Ja, vi måste allt. Digger Borg, totally Det fick vara destroyed. ett stolt 2-1 lockor.